Ja, men det var den där gången när morfar... jag hade gjort någon liten grej, tre toner, så spelade jag den. Och så kom jag ihåg att jag sprang och visade morfar och så kändes det som att han genuint tyckte att det var en... ja, men det var ju lite smart så, lite fint. Den kom jag ihåg som en milstolpe skulle jag nog säga. Jag har haft musik i huvudet rätt länge tror jag. Och sen så är det lite som när du springer på ett instrument, en gitarr eller ett piano eller vad det nu kan vara. Så testar du att spela på den där och så märker du att den där är ett instrument, alltså ett verktyg för att uttrycka någonting som ligger där uppe och gror. Och det är precis, och hittar du rätt instrument så gör den rätt sak åt dig. För min del, jag tycker om proveniensen i saker. Jag kärar ner mig i ganska lätt i saker som jag känner har någon slags själ. Alltså en hjälte min, ja, vad ska man säga, man kan kalla det för hjälte då. Det var ju när jag började snöa in på blues. Pre-war. Alltså blues från 20-30-talet någonstans. Och nästan alla de som höll på med, alltså som blev inspelare förr. Jag skulle nog kunna sätta dem i det facket liksom. Bland mina hjältar. Man skulle väl kunna kalla det någon slags skimmer över dem som ja, kanske är min förutfattade mening och min romantiska bild av det, men det här skimret av nästan som att de är, alltså det finns någon slags gudomlig kraft i det. Jag har köpt dem och så har jag bara piskat upp dem och så nu det är så jag inte gjort. Det är, alltså de har precis på samma sätt, jag har liksom naturligt trillat in folk och sen har vi har varit vänner och vi snackar ju inte som om att det är ett band, det är liksom vi spelar och sen de gör precis som de vill. Det är lite som om du ska laga mat, om du har bra ingredienser så blir det gott. Det spelar ingen roll vad du gör sen. Och det är lite samma med vi som spelar, vi har en kemi som är bra. Och då blir det bra när vi mår bra och när det är igång liksom. Så att jag tror, jag skulle gissa i alla fall att ett bra knep är att älska dem som du leker med. You gotta let love run the game. Det som jag har lärt mig av den tiden som jag hållit på med det är att ha så lite idéer som, alltså låsta idéer som möjligt. För att man kan ha små idéer, man kan ha frön, men för jag har låst mig ibland vid idéer och då har jag märkt att det är som att man har låst en tanke vid ett resultat eller så här ska det bli. Och det blir aldrig så, jag blir alltid besviken när vi kommit dit eller man försöker närma sig det. Nu försöker jag hålla mig borta från att skriva. Och då är det lite som att då kommer de mer till en sådär. Som katter gör när man ignorerar dem. Och ja, processen den är olika. Det beror på vart man är i livet helt enkelt. Hur livet ser ut. När jag fick reda på att jag får ett stipendium så tog det ett tag att fatta att det var så mycket då. Och jag stod och tänkte på saker som jag skulle vilja göra, men det är helt plötsligt så kan man ju göra det. Det är som att tanka upp bilen lite. Om man alltid kör med lite halvtom tank så där och så skönt att fylla på den. Man kommer ju långt på det liksom. Så det innebär en frihet.